Det går inte så bra, hör du. Nu ska vi ha något nytt här, ser du. Jag säger nej, låt mig vara i fred. Jag säger nej. Den 18 augusti släpps min CD i fysisk form, det vill säga en CD. Den kan man förbeställa och då får ni den signerad också. Du är en mytoman. Du ljuger bäst i stan. Du limmar och du skarvar. Din näsa går och växer. Om jag lär.